Vi nu överbelånade och mm. kan vi klara av en avmattning eller mm. i värsta fall nu en recession i ekonomin? Mm. Uh, och, och det ser ju ut i bankerna i alla fall som att det är fortsatt högkonjunktur i bolånaffären. Mm. Uh, I alla fall för 2018. Mm. Ja, men det är det ju. Och, och det ska man ju ha med sig att vi har ju fortfarande låga räntor. Det, det är ju, vi pratar om höjda räntor och nu stiger räntorna, men vi har en, en det är fortfarande negativa, det... ja Det är fortfarande ja. negativt och, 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 och några banker har höjt räntorna, men ligger de på snitträntan? ner 1,7 eller något sånt där nu mm. efter att några har höjt? Så att, Vi har ju låga räntor fortfarande. Jag är inte så orolig att hushållen inte klarar de här om det skulle komma fler räntehöjningar, vilket jag i och för sig är osäker på om det ens gör. Men Jag tror att hushållen kan klara lite högre räntor. Annars har inte banken gjort sitt jobb vid kreditprövningen. Men det som kan hända är att man drar in på konsumtionen förstås. Där pratar vi då att det kanske får konsekvenser. Ja, det blir den här negativa spiralen som Riksbanken och staten vill undvika till varje pris. Precis. Ja, men inte stigande räntor säger du? Det, och det här är ju lite så här 2019, kommer det fortsätta? Jag har inte helt... Det, det har varit... Eh, så har jag varit ganska länge rätt eh, osäker på hur det här egentligen ska gå till. Ja. Eh, Stefan Ingves eh, har haft sina chanser att göra den här räntehöjningen tidigare ja. eh, och inte gjort det. Utan, han, alltså inflationen har legat på högre nivåer under 2017. och hade vi höga nivåer tänkte man att nu kanske det är läge att höja. Eh, direktionen gjorde inte det utan väntade nu till december. Och de var ju nästan tvungna att höja då och inte vänta ytterligare för att det låg ju liksom i korten att inflationen är inte särskilt... Eh, den ligger inte så stabilt. Ränsat för energipriser så ligger den på... Minns inte den senaste siffran, är det 1,4 eller något sånt där. Ja. Eh, ganska långt ifrån målet. Så att, det, nu talar han om att ja, men Lite så att ja. de var ju tvungna att göra det, men vad händer framöver? Jag tror att de får rätt svårt att, att höja om det inte händer så att vi inte alls får en vikande konjunktur, vilket ju de flesta, allra flesta tror nu. Därmed är det inte sagt en lågkonjunktur, men en vikande konjunktur ja. är väl det som ligger i korten. En avmattning. Ja. Men, men det är lite så här, jag har börjat känna av att det tisslas och tasslas lite kring huruvida den här 2-procentnivån egentligen är rimlig. Mm. En del vill ju kanske börja hävda att 2 kanske inte ens är rimligt för Sverige att Nej. ha som inflationsmål. Man kanske borde skruva ner det till typ mm. 1,5 mm. men, men det är ju en stor apparat också. Och, och jag tänker att Det de står inför, utmaningen, är just den här skuld, den ganska stora skuldbördan som nu hushållen har tagit mm. på sig. Mm. Mm. Och Konsekvensen av att ränteutgifter blir större del av utgifterna för mm. hushållen. Mm. Ja, men precis. Och vad det får sen på ekonomin. Så är det och jag håller med om att det är lite intressant att, att diskutera kring inflationsmålet. Ja. Det har, ju, har det ju gjorts länge och de kritiker av Riksbanken har ju hävdat att men vi har en annan ekonomi nu ja. än när inflationsmålet på 2 sattes. Det, det, vi har globalisering, vi har ja. digitalisering. Vi har sådana faktorer som pressar priserna och som gör att de inte... Eh, ja, det, det är inte samma mekanismer i ekonomin längre. Nej. Eh, och det, där, det är, flera, ja, det är ju flera forskare som har påpekat det där också. I, eh, så att det, jag tycker att när man läser Riksbankens rapporter så ser man inte mycket resonemang kring de faktorerna. Nej, eh, utan de resonerar ju kring två procenten. Ja. den är given. Ja, och, och inte direkt mycket resonemang kring ja, men kan det vara andra saker som gör att vi inte får upp inflationen. Ja. Mm. Men eh, okej, okay, så inte någon räntehöjning mer i år då antar du? Eller? Ja, men vi, jag, jag tror att det, tror att det ja. blir svårt. Eh, direktionen säger ju att det är då andra halvåret 2019 här som, som vi i så fall eh, ska göra sin höjning. Men 2019 känns ju väldigt eh, som ett oskrivet blad på något sätt ja. tycker jag nu. Det, det är väldigt osäkert och det är väldigt eh, eh, Ja, det, är många, det är mycket i korten. Och ja, och vi också att, att Federal Reserve nu också har, har tryckt på pausknappen, verkar det som. Och lite ja. vänta och se-strategi istället för den här lite hårdare, eh, mer högaktiga eh, positionen som Jerome Powell har haft, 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 ganska lång tid, haft, haft ja. fram till nu. Och då har ju, Det har ju fått Trump att gå i taket, men också andra. Det, ska man säga, det är inte bara Trump där som har haft åsikter om det. utan... Det har, han har framstått som lite döv. Ja. <laughs> Så, men nu... <laughs> men... Hoppas inte han lyssnar på det här. <laughs> ja, <precis. laughs> um... Men nu är det, det här att man, man har lagt om lite grann och det finns ju de som tror att det inte blir några räntehöjningar alls, alls från mm. Så det, det har ju också betydelse för hur den svenska Riksbanken kommer att agera. Så Det blir spännande att följa. Det kommer ju jag förstås eh, följa. Absolut. Men det, det vi kan konstatera med säkerhet är att ingenting kommer ju ske i alla fall innan, förmodligen oktober. Nej, precis. För mm. en räntehöjning som vi nu såg i början av januari det tar ju typ ett halvår till ett år innan mm. den får full utslag i ekonomin. Ja. Så jag tänker att det här är ju första höjningen mm. som de gör sen typ 2011 eller någonting sånt. Mm. Mm. Så jag tänker att Riksbanken vill nog gärna se vilka eh, signalvärden det skapar mm. Mm. innan mm. de trycker på knappen en gång till mm. eller om de nu bara låter det stå still. Ja, precis. Och de, eh, det finns massa faktorer. Det är inflationen och det är att de vill inte se att kronan stärks för mycket. och Det ja. är massa sådana saker också. Eh, men jag tror att det var viktigt för Stefan Ingves att ge den här signalen att vi, vi, vi kan genomföra det här. Ja. Vi gör det nu. Eh, och Det var också lite inprisat faktiskt att de skulle göra det i december. så att, eh, ja. Nu kan de vila lite grann vad det gäller det. Ja. Mm. Men eh, vad gäller bolån så är det fortfarande som sagt, det kommer att vara låga räntor ett tag till. Ja, uh, och precis. Någon mer räntehöjning lär ju inte ske i alla fall kommande halvår. Nej, nej precis. Så, att jag, där, där, så allt det här pratet om att nu stiger bolåneräntorna som vi ändå hade i höstas och mm. där var jag själv såklart. Det låg ju i korten att nu mm. händer det. Nu, nu sker de här räntehöjningarna och det är ju inte bara vad Riksbanken gör eh, som har betydelse utan även vad Federal Reserve gör ju, eh, för våra bolån. Så, att, eh, så länge de hade den retoriken att ja, men nu, vi, vi kommer fortsätta med våra höjningar då, då låg det i korten att vi skulle ha de här. Nu, nu händer det, nu stiger bolåneräntorna. Nu känns det inte riktigt så längre. utan Man kan, nog vara, man kan se lite högre bolåneräntor men, men man behöver knappast springa och binda bolånet. Nej, för den räntehöjningen har ju redan skett nu ja. i, vid årsskiftet. Mm.